Hejsan! Nu tar vi den allra sista delen av lektionspasset nummer 2. Och den här gången så kommer vi gå igenom begreppet taktid, hur vi beräknar det, begreppet cykeltid och skillnaden mellan taktid och cykeltid samt förklara vad balanseringsförlust är för något. Vi kommer att börja med en tydlig illustration av begreppet taktid och varför vi gör beräkning av taktider. I den här bilden så kan vi se att orderingången i en verksamhet vi bedriver, det kan vara vilken verksamhet som helst, så kommer vi ganska tidigt att märka att orderingången varierar med tiden. I en pizzeria så säljer man mycket mer på eftermiddagar än på förmiddagar och kanske mycket mer på fredagar och lördagar än arbetsdagar. Hos en glasstillverkare så kommer det att bli väldigt tydligt med säsongsvariationer. Man säljer mycket mer glass innan sommaren än mitt i hösten. Men variationer som uppstår i orderingången kan ju bero på massa andra olika saker. Förändringar på marknaden, förändringar i produktflora och så vidare och så vidare. Så den variationen som finns i orderingången är ju något som vi måste acceptera. Den delen som handlar om produktionsrytm, alltså själva tillverkningen, vill vi egentligen jämna ut. Vi vill ju att produktionen ska följa samma rytm som orderingångar. Varför det? Jo, för att det är ju mest ekonomiskt försvarbart. Vi vill ju nyttja våra maskiner och alla andra resurser på ett jämnt sätt för att få ut så mycket som möjligt. Och för att vi ska klara av det så behöver vi självklart göra en beräkning utav taktiden. Och vi kan ju säga att taktid är en beräkning som används just för att bestämma den hastigheten vi vill ha i en produktion eller ett flöde. Med hjälp av taktid synkroniserar vi produktionsrytm med kundrytmen. Och hur beräknar vi det? Det är ju egentligen väldigt enkelt. De enda parametrar vi behöver veta, det är ju arbetstiden, alltså tillgänglig tid vi har, och kundefterfrågan. Observera, det här kan beräknas antingen per dag, per skift, men också på en lite längre period. För om vi har ett produktionssystem med komplexa och stela produktionsutrustningar som kräver stor omställning, så måste vi göra en beräkning för kommande månader och takta flödet efter det. Om vi nu tittar hur själva beräkningen ser ut, så är det ju egentligen en dividering av tillgänglig arbetstid med den kundefterfrågan vi beräknar ha kommande period. Och i det här fallet, om vi har till exempel efterfrågan på lastbilar som är ungefär 320 bilar och en arbetstid som är med ungefär 480 minuter. Jag tror att jag räknade med 7,5 timmar per skift. Då blir det 480 minuter. Så dividerar vi 480 med 320, alltså arbetstid med kundförfrågan, och så får jag ut att taktiden är 1,5 minuter, vilket vi många gånger uttrycker i sekunder. I det här fallet så är taktid 90 sekunder. Sen är det viktigt att påpeka att taktid och cykeltid är inte samma sak. Begreppet cykeltid har ni kanske tagit upp med Håkan, men jag repeterar det för säkerhets skull. Vi brukar säga att en cykeltid är processens eller processstegets maximala
hastighet. När cykeltiden blir längre än takttiden innebär det att vi inte hinner producera i samma takt som marknaden efterfrågar varorna. Och det innebär också att det uppstår en flaskhals. Det är därför vi måste analysera och ha koll på våra cykeltider. Om ni vill kolla på en bra video som beskriver skillnaden mellan takttid och cykeltid, så kan ni gå in på den här länken och kolla. Eller så kan jag eventuellt, jag ska testa det här, har jag inte gjort tidigare, och öppna länk här. Nej, det lyckades inte. Så jag går vidare i min presentation så kan ni på videon själva. Ett annat begrepp som ni ska känna till, det är ju balansering. Och vad innebär balansering då? Jo, balanseringen är när man fördelar arbetsmoment mellan olika operationer i ett flöde. Så att arbetsmoment vid varje station blir ungefär lika långt. Arbetet balanseras alltid i förhållande till takttid. För det någonstans så måste vi utgå att det är takttiden som avgör i vilken takt produkterna kommer ut. Och vi vill ju alltid att det ska vara i den takten som kunderna efterfrågar. Om det blir så att tillverkningstakt är snabbare än det som kunden efterfrågar, kommer det att resultera i stora färdigvarulager, kapitalbindning och så vidare. Om takten, tillverkningstakten är långsammare än det som kunder efterfrågar, så kommer det att resultera i brister, och det är inte heller bra, för då blir det längre ledtider och så vidare. Så det är viktigt att vi utgår från själva takttiden och därefter anpassa vår produktion efter det. Ett bra balanserat flöde innebär att arbetsinnehåll per station och montör längs hela linjen alltid motsvarar takttiden. Operatörerna längs linjen är sysselsatta hela tiden. Det kommer inga slöserier, men de ska inte heller vara överbelastade. Ni som jobbar idag på Volvo Cars eller Volvo Lastvagnar eller i en produktion där man har taktat flöde, ni förstår ju exakt vad det här handlar om. Ni som inte har gjort det kommer säkert under utbildningens tid att kunna besöka ett liknande ställe och förstå varför är det viktigt att vi har koll på cykeltiden och takttiden. Det här arbetet med att bryta ner och anpassa arbetsinnehåll per station så att det blir lika stort eller lika långt är ju mycket svårare i praktiken än i teori. Eftersom varje cykeltid, ibland pratar vi om sekunder, det är lättare om vi har operationstider som är kanske mellan 9 och 10 minuter. Ju kortare operationstider är, desto svårare blir det att göra den här anpassningen så att vi verkligen får samma nivå på alla stationer. Den stationen som har längst arbetstid bestämmer cykeltiden i ett flöde, och det här blir ju per automation också en flaskhals. Den tid som blir över i alla andra stationer med kortare cykeltider än flaskhalsen kallas för balanseringsförlusten, och arbetet med att balansera går ut på att göra den förlusten så liten som möjligt. Vi kommer alldeles strax att titta på en bild, så kommer kanske den här bilden att, eller den här meningen att vara lite enklare att förstå. En förutsättning för att få till ett väl balanserat flöde är också att man vet hur lång tid varje moment tar. Och hur ska vi få veta det? Jo, man gör ju mätningar, upprepade mätningar
på olika operatörer och vid olika tidpunkter på dagen för att utifrån det ta ett medelvärde och utgå från medelvärdet istället för att utgå från en personens personliga fysiska förutsättningar. En bra balansering är också svårare att åstadkomma om vi har flera varianter i samma flöde. Men vi får djupa oss inte i det just nu utan kollar på en bild. Här har vi en bild som representerar montering längst en line där vi har fyra operatörer. På Y-skalan så ser vi antalet eller minuterna som tar för att slutföra en operation. Om vi tittar på operatör nummer ett, person nummer ett, så kan vi se att personen behöver ungefär 14 minuter till att slutföra sin operation. Operatör 2 behöver lite mindre tid, medan operatör 3 behöver 17 minuter för att slutföra sin operation. Operatör 4 behöver enbart 6 eller knappt 7 minuter för det här. Vi kan ju tydligt se att det uppstår en stor obalans här. Operatör 3 kommer inte att hinna producera med jämn takttid, med den takttiden vi har satt upp, och det innebär automatiskt att vi kommer att förlänga tiden för produktion, för vi måste invänta operatör 3 hela tiden. Så det här är egentligen något som inte är acceptabelt i en produktion. Och det som ni spontant tänker, det är ju att flytta ett steg av det som operatör 3 gör till operatör nummer 4 för att kunna jämna ut flödet. Och gör vi det så kommer bilden att se lite bättre ut. Bra mycket bättre ut. Vi ser ju nu att vi har takttid på nästan 16 minuter. Eller så har den här röda linjen bara förflyttat sig när jag klippte och klistrade här. Men säg att takttid är fortfarande 16 minuter. Och då ser vi att nu hinner alla fyra operatörer producera under sin tid. Men vi ser ju också att det finns lite luft mellan operationstid, cykeltid och takttid som vi gärna vill undvika. Och varför vill vi undvika det här? Jo, för att varje gång när vi står stilla och inte gör något mellan alltså toppen av cykeltid och den takttiden som är beräknad, så är det något som vi kallar eller ser som en förlust. Och man kan ju tycka att 2 minuter är inte mycket, men jag kan säga att på många fabriker runt om i världen, de fabrikerna som är väl medvetna om det här fenomenet, så jagar man inte bara sekunder utan ibland jagar man hundradelar av sekunder. Det är ju väldigt stor skillnad mellan en Nike-fabrik i Taiwan eller Kina och en fabrik här i Sverige. Det är kanske fortfarande acceptabelt att vi har ett antal sekunder för att andas in frisk luft och fortsätta med nästa steg. Men om vi ska synliggöra hur stora de här förlusterna blir, så kan vi faktiskt göra en beräkning av balanseringsförluster. Och i det här fallet så ser vi att vi till exempel att vi att operatör nummer ett har ungefär 2 minuter speltid mellan cykeltid och takttid, alltså 2 minuter som är ren förlust utifrån ekonomiskt liksom perspektiv. Operatör nummer 2 har 2,5 minuter i förlust. Operatör 3 2 minuter och operatör 4 har hela 5 minuter i förlust. Det vi gör i det här fallet när vi ska beräkna balanseringsförlust, det är ju att först räkna ut de minuterna, den tiden, sammanlagda tiden som våra operatörer står utan arbete. Och i det här fallet så får vi fram 11,5 minuter. Sen räknar vi ihop
dividera det med den totala takttiden för fyra operatörer, vilket är i det här fallet 64 minuter. Och när vi dividerar 11,5 med 64 så får vi fram en siffra på 0,179. Då kan vi säga att balanseringsförlusten är cirka 18%. Och det är ju väldigt mycket av något som de flesta arbetsgivarna inte skulle acceptera. Jag vill också påpeka att balanseringsförlusten kan beräknas även om vi har annan typ av produktionsupplägg. I det här fallet så tog vi exempel från ett produktionsupplägg som vi kallar för linjeutformat produktionsupplägg. Men balanseringsförlust kan också beräknas i alla andra typer av produktionsupplägg som vi nämnde tidigare i lektion 2. Jag kommer att se till att ni får åtminstone en räkneuppgift som jag lägger upp på ITS, kanske i början av nästa vecka. Men ni kommer att få en hel vecka på er att göra den här beräkningen. När ni ska göra beräkningen så föreslår jag att ni utgår från den här presentationen. Även här så kan jag lyfta upp att balanseringsförlust, det här är allra enklaste sättet att göra beräkningen. Ni kommer kanske på era arbetsplatser att bli instruerade att göra balanseringsförlust på ett annat sätt. Men det får ni acceptera. I den här kursen tar vi den här enklaste beräkningen av balanseringsförlusten. Men det tackar jag för mig. Önskar er en trevlig helg. Och så ser jag fram emot att träffa er onsdag nästa vecka. Hej då!